hejsan och välkomna tillbaka till Joel med klass sommarspecial. Äntligen, jag har längtat hela veckan för att du här ska göra. Ja, verkligen. Förra veckan så lärde vi oss ju hur vi tog i oss igenom midsommar med klass och hur man gjorde sig en ordentlig sillmacka. I dagens avsnitt ska vi göra något av det absolut mysigaste och svenskaste man kan göra. Vad är det, Joel? Klaga! Nej, nej! Låtsas som att man inte hörde när ens avlägsna släkting blev för full och sa någonting rasistiskt. Är det nej, Emil, det är en jordgubbsgräddtårta. Och framför oss har vi då allting vi behöver för att kunna producera denna masterpiece. Då har vi ju först två stycken bottnar här då. Och sen har vi också grädde. Och så har vi marsansås som vi ska använda som fyllning. Jordgubbssylt som vi ska använda som fyllning. Och också jordgubbar för att ha på toppen. Men det som vi först och främst måste göra, det är ju öppna bottnar. Då har vi vanliga tårtbottnar här och marängtårtbottnar. Jag tycker vi kan börja med marängtårtbottnarna. Det är den öppna. Inte. Det är den öppna. Och det här är ju då sockerkakstårtbottnar. Och då lägger man ner dem på det här sättet och plattar till med handflatan. Lyssnar ni på mig nu? Jag brukar använda det här uttrycket ibland, att man behandlar tårtbottnen som man skulle behandla ett spädbarn. Men nu vet vad som händer. Trycker till det lite extra. Man trycker till det lite extra och trycker mot. Det här mot, är det hålet i kranet som man bara, fontanellen. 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 Det första laget är klart, men vi behöver också fyllning. Ja. Och där har vi ju då marsansåsen som vi ska blanda med lite vatten. Så vi kan börja med att öppna marsansåspulvret. Då öppnar vi förpackningen och häller ut hela dess innehåll i vattnet. Blanda om! Åh, oh, herregud. Ja, ibland kan det ju ske lite missöden. Man måste vara beredd på allt. Jag tror att vi ska försöka öppna påsen innan vi blandar om den. Okej. Ja, då var det dags att öppna marsansåsen. Ibland blir jag bara så exalterad. Jag vill bara liksom sätta igång. Då ska vi se kvaliteten på det här marsanspåsåspulvret. Woo! Helvete i mig! I mig och blanda om! Fan! Marsansås! Och så blandar vi lite jordgubbe. Åh, ja, för fan! Och den tjocka! Den tjocka! Och så på med den på första lagret. Och så smetar vi ut med slickepotten såklart. Ja, det där är fint. Det är fint! Helvete vad fint alltså! Kolla vad fint, grabbar! På med marsansåsen. Nu tillbaka. Vi måste njuta av marsansåsen. Så nu tycker jag att vi tar en marängbotten och slänger på inför nästa lager som kommer vara sylten. Vi tar nog och öppnar förpackningen där och en vanlig person hade bara lagt förpackningen bara på. Du visar hur man visar. Ja, ibland vill jag faktiskt visa hur saker och ting inte ska göras. Ja. Och återigen behandla det som det vore ett spädbarn. Ser ni vad jag gör nu? Då börjar vi med att... Vi ska börja med att skulptera marängbotten lite. Och det gör man gärna med sin elvisp. Man vill ju att den ska vara platt och fin vill man att den ska vara. In till marängbotten. Och så skulpterar vi den också. Kolla! Kolla vad fint det blir! Jävlar! Ser du? Nu! Perfekt! Är det grädde då eller? Nej, nu är det sylt. Det viktiga här är att man öppnar den försiktigt i mitten och häller på all sylt. Då ska vi bara sticka ett litet hål. Måste bara smaka. Ja, jättefint. På med sylten. Sådär ja! Ser ni, lär er någonting nu eller? Lär ni er någonting? Jag frågar om ni lär er något. Lär er något liksom? Ja, lär mig. Jag tittar på. Nu ska vi bara gå igenom vad vi har gjort här. Vad har vi gjort här? Vi har en botten, vi har marsansås, vi har marängbotten och vi har sylten. Nu är det bara en till vanlig botten som ska ha som cover up. En stor. Sådär ja. Jag skulle säga innan vi ska på med de fina jordgubbarna. Vi ska hälla upp grädden i den använda marsansåsskålen. Sådär. Vi återanvänder som sagt marsansåsskålen eftersom att vi tänker på miljön här på Joel med klass. Då kör vi! Ja, då kör vi igång här hörni. Visp-sessionen har börjat. Man gillar ju när det faktiskt blir ett fart och fläng. Joel, är det klart? Ah! Nu ser vi att det blivit ett fint hål här i tårtan och det är där också vi vill ha grädden. Exakt, sådär ja. Ja, du ser vad fantastiskt och fint det blir. Det blir jättegott ut. Ja, verkligen. Du ser supergott. Faktiskt inte jättegott ut. Och sen så tar man såklart jordgubbarna och häller över. Mm.
Vad fint det blir, hörni. Sådär ja, och så häller vi över dem när man väl har mosat dem. Jag sa kanske inte det, men man ska mosa dem och sen hälla över dem. Fantastiskt hörni, här står vi med en underbar grädd- och jordgubbstårta. Liksom redo att fira in den varma sommaren med. Jag ska ta mig en ordentlig munsbit, men innan jag gör det vill jag ju såklart att ni gillar, delar och prenumererar. Ska vi ta oss en liten tugga här va? Ja, härligt. Jag ser fram emot att se hur gott. Ja, då ska vi se. Sanningen är klass.